Uppgift 18, och här ska vi räkna procent. Det är en människa som tänker låna pengar från någon slags bank. Jag tänkte låna 100 000 och betala tillbaka på 10 år. Och då är det så att när man lånar pengar, då borde amortera man, det vill säga betalar av på lånet, och så betalar man ränta för att man får låna. Så vi ska använda informationen som finns i bladet och beräkna hur mycket som hon totalt ska betala tillbaka till banken då lånet är återbetalt. Hon ska alltså låna 100 000. Och då ska hon betala 1121 kronor i månaden i 10 år. 10 år, det är A vi håller på med. 10 år, det är alltså 120 månader. Så hon ska alltså betala 120 gånger, eller han kanske, 120 månader gånger 1121 kronor. Vi tar räknare. 120 gånger 1121. 134 000 520 kronor. Det är så mycket som ska betalas under de här 10 åren. Skriv inget svar, utan jag bara drar ett streck. Så man lånade alltså 100 000, man fick betala 134 520. B. Hur stor andel av den första månadens återbetalning utgör räntekostnad? Vi vet att räntesatsen är 6,85%. Så om vi då tänker första året, 100 000 gånger räntan 0,0685. Gånger 0,0685. 6850 kronor. Så mycket är räntan på första året. Men sen vill vi ha per månad. Så vi delar med 12. Så vi avrundar lite grann till 571 kronor. Så den här första månaden så betalar man 1121 kronor totalt, och av dem så är 571 det är ränta, och resten är amortering. Så hur mycket är det då? 1121 minus 571, 550 kronor är amortering. Förkorta lite grann. Så hur stor andel utgör räntekostnaden? Ja, vi tar då 571 delat till 1121. 571 delat till 1121. Oj. 571 delat 1121. Ungefär 0,51. Alltså 51%. Så första månaden så betalar man 51% ränta och 49% är amortering.